Manna!
Superettan. Har jag en som kan mäta till Allsvenskan. Jag tänkte att jag har 20-tal innan jag är klar. Innan jag är klar med min karriär. Vad är du förstår med texten? Mums. Hur gick det? Han ska inte göra bra med den. Den är inte helt klart än, men Malmö gjorde 3 mål just när den kört där. Ja, just det. Tråkigt. Ja. Bättre lycka nästa gång. Ja, men du vet när, va? Kanske Östersson var så hoppfulla före matchen. Se om matchen dock.
Ja, det här är ju fint. Thank you.